Ja, då är det dags. Nu är det tredje champs här. Och nu, banne mig, är det dags för revansch. Nu är jag extremt förberedd. Eller ja, det är fjärde. Så bra förberedd är jag. Och ja, det blir lite nya saker vi testar på här i helgen. Vi har ett stärkat lag. Det har varit ja, en uppgradering skulle jag vilja säga här. Och framförallt, vi går tillbaka till rötterna utav den här kanalen. Men vi går hit och så går vi hit. Så kollar vi hur det ser ut. Så här ser då laget ut. Vi kommer köra den första lina med Puljärvi, vår fantastiska målskytt, tillsammans med McDavid och Crosby, den Matthew Center. Så har vi köpt in Pasternak, det var han vi köpte in istället, med Gladiator, och Kucherov med Matthews som center. Sen har vi Mika Zibanejad som vi packade i X-Factor. Han har faktiskt varit rätt bra. Gjort en poäng i varannan match. Vi har Barkov som center här i tredje. Och så har vi Tarasenko som vi har tagit in. Och Steven Stamkos, Couture. Och sen faktiskt Draisaitl får sitta på bänken. Han får sitta på bänken, för här ska vi in med Svechnikov. Så att vi får in Magician-synergien också. Eftersom det bara är en kvar så kände jag att det är värt det, och det är fjärde. Sen så har vi ju ja, oförändrat här. Vi har Hedman, McCarr, Seth Jones, Hjalmarsson, Seider som vi fick in tillsammans med Dougie Hamilton. Och i mål kommer vi köra Adam Hill. Han är istället för Bishop. Jag testar han nu. Och som ni ser, han har 7 vinster, 2 förluster. Ja, jag spelar off-stream och då minsann, då jäkla går det bra. Är stor. Ganska låg aggression, bra på handskehög. Så han är lite bättre än Bishop. Någon centimeter kortare, men ja, vad gör det? Vi ska snabbt gå in och kolla på stratsen vi kommer köra. Vi kommer börja med att köra weakside lock med en 1-4 och sen en trap/forecheck som nästan är max. Standard på offensiv pressure, protecting at collapsing, passive box overload. Powerplay behöver jag faktiskt fixa till, och där ska vi ändra så. Sen faktiskt har jag märkt att control breakout, alltså kontrollera kontering tror jag blir på svenska. Kör jag blue to blue, blå till blå antar jag att det blir på svenska. Och sen close support på snabb breakout, quick breakout. Och det gör att jag får en helt annan bredd, och det har faktiskt varit väldigt, väldigt trevligt att köra med det. Sen kör jag overload med slidesna så här, en crash net, fast vi kommer köra en overload på den också. Sen kommer vi köra en crash the net här. Och sen crash the net på sista också. Och så kommer det vara så här. Sen ska vi faktiskt vi ska dra upp den lite. Vi ska dra upp den till halva. Vi testar med. Det testade jag igår. Så där. Det kommer det se ut alltså. Men framförallt det som är nästan viktigast. Det tror jag vi ser här om vi går in här. Är att vi har bytt tröjor. Vi har bytt tröjor till Raiders. Det körde vi med i början. Ja, ja det gjorde vi. Men nog om det. Nu drar vi igång. Nu är det hype. Är det antiklimax på ingång? Nej, nu ska jag fokusera som fan här. Och så byter vi rätt nu, för nu är det... Ja, Birkedal, du bor ju för fan där också. Då kan vi låna. Nu kör vi! Ja, men vad fan. Driver den nu? Åh. Där har vi! Inspelningen försvunnit. Det är inte så mycket att göra åt med inspelningen. Alltså han är duktig den här möten. Vi vinner nästa. Så det gick jag mer på känsla än att tänka faktiskt. Där har vi ett bra Barzal! Åh, så har jag! Boom! Man
Ja. Alltså, skojar du eller? Alltså jag vill slå sönder mitt PS5 för det är så... Alltså det är så, jag fattar inte vad det är som är så jävla fel. Men sen så har han inte så hög rating. Men det är bättre än en målvakt och det är bättre än Brett Hull. Ja. Ja, nu kör vi. Åh ja, Pasternak. Ja. Amen. Det är sjukt att jag inte får tillbaka den, men Sibani hade mål ändå. Ska vi koncentrera oss här också. Hamilton. Åh, vilken styrning. Zibanejad med andra för match. Stora grejer på gång med HPHC, så kan jag väl säga. Så kan vi säga. Banbrytande grejer. Men vad fan. De vill låsa. Jo, Crespi. Men bara att jag gör Latin tycker jag är bra. Bra Crespi. Crespi. Jävla OP. OP. Lägger sig på pucken när man blir tacklad. Det borde fler lära sig av. Ah, han får den. Som det är nu om att det är en som vill att jag ska kolla på hans gameplay. Han håller på att rasa ner i divisionerna och det är för första gången han överväger att sälja spelet och kasta bort det. Ja. Vi ser vad vi... Alltså det var lite svårt med färgerna på tröjorna alltså. Åh, vad... Åh, fuck. Ja, nu... Där har vi... Smack! Nu åkte du lite fel. Åh, Markström. Fy fan, vad sjuk han är. Nej, det där tar han däremot lite. Fan! Jag gick bort mig. Jag ska vara lite för hård. Det är det som var... Så ja, Johnny Hockey vinner pucken sist. Jävla mycket bättre än bara så. Tjena, skickstuga. Vi testar att dra bak. Och nu funkar det. Ah. Nej, Kurtsson. Nu då. Så ja, tre. Fan vad gött. Johnny, håll. Bra Johnny. Fan vad gött. Så ja. Han är inte långsam i alla fall, nej. 3-3 första dagen. Det är strax under godkänt. Men to be fair, jag förlorade... Jaha. Det är Nightbot, eller? Det har jag aldrig sett för en jävla legend. Det är en jävla legend! Ge Nightbot en prenumeration! Jävla legend! Jag kan inte ta bort den. Ja, nu hinner jag inte göra det. Nu. Men jag vill inte ha något speljud där jag kommer på. Det bruset är lite jobbigt att ha i. Men, oh, vilken snipe eller? Vad är det för dåligt pass då? Okej. Aha, vilken mål!
Och han får igenom det. Han får igenom den också. Bra spelat. Vad fan, är inte de inne? Nej. Ja, Hutt IQ är lite, ser jag på att uppdatera samtidigt som de jag gillar den sidan mer än Hutt-bilden, men Flurry, är det han som spelar i Columbus eller är det han som spelar i Seattle Kraken? Nej. Jag tycker Hill ska fatta med Duchesne, han är 2 poäng än så länge. Men det är bra, vi lär oss här. Vi hittar saker som vi kan fokusera på. Där har vi vändningen bra. Åh, herregud. Hur många passningar ska jag slå? Ja, men då var ju den här första videon från förra helgens Hutchamps klar. Det gick ju så där första 10. Det blev alltså ett 4-6 rekord eller 4-5-1 rekord om man ska vara helt jag vet inte vad, jag försöker hitta något ord, men ja, om man ska vara exakt så säger vi. Vi mötte ganska bra lirare och det var väl någon match där som jag tyckte jag slarvade bort, men annars så ja, det var helt okej, okay, alltså. Jag spelar för att det är kul nu och skydda mig själv lite grann, men sak samma, vi lär oss för varje Hutchamps. Någon gång så kommer det lossna. Och ja, undrar om det lossnar imorgon, för vi har ju fortfarande chansen att göra något hyfsat bra och få den bättre record än vad vi har haft tidigare. Ja, så fram tills imorgon får du ha det riktigt gött. Så hörs vi då, hej!